Lukas levande julkalender i Gamla stan. Jag är en medlem på Mäster Olof Gården. Och det ska jag berätta är om en liten historia om en tjej som kom ensam till Sverige. Jag kom till Stockholm mars 2016, helt ensam. Jag satt mig på ett tåg mot Stockholm, en främmande stad. En stad som jag såg den som en stor möjlighet för mig. Jag trodde, okej, jag kommer från en jättestor stad i Afghanistan. Och kanske det känns mer som hemma i Stockholm. Jag älskar verkligen Gamla stan. För att i Gamla stan för första gången kände jag mig jätteensam. Och nu i Gamla stan med alla er känner jag mig inte alls ensam. Men under det här 3 året så har jag fått många frågor.
Många svenskar undrade olika saker om Afghanistan, om jul i Afghanistan, om snö, om det här kylan. Och det är därför jag har skrivit en liten dialog mellan mig och en kvinna som ställde likadana frågor till mig. Och nu får ni höra, kanske ni har samma frågor. Ja, varifrån sa du att du kommer? Afghanistan. Jaha, Afghanistan. Ligger Afghanistan ju i Mellanöstern, va? Ja, det stämmer. Jag såg på TV:n att det snöar mycket på vintern där också. Kan det bli riktigt kallt där också? Ja, i vissa delar av Afghanistan det snöar jättemycket. Och skillnaden mellan Sverige och Afghanistan är ju att i Sverige ni har ju underbara jackor. Och det har vi inte. Så att det blir riktigt, riktigt kallt. Usch då, vad sorgligt. Ja, men du firar nyår i Afghanistan. Marseille. Ursäkta, men jag heter varken Marie, Marseille eller Marseille. Jag heter Marseille. Och ja, det är så här. Vi firar inte jul i Afghanistan. För du vet, det är ett islamiskt land. Och jul är ju bara i de här länderna som de är kristna. Ja, ja, nu förstår jag. Men vet du vad? Det är jättesvårt för våra svenskar att uttala era namn. Ja, det är svårt, jag vet. Jaha, så ni firar inte jul där du kommer ifrån. Så vad gör ni då? Ja, kära vän, vi firar inte jul fast den 20 mars varje år firar vi nya året. Jaha, okej. Okay. Det förstår jag. Vilken skillnad. Ja, det är skillnad. Men jag själv har börjat att fira både jul, nya året. Både den afghanska nya året och den svenska nya året. Och jag kom till den här punkten att det spelar ingen roll. Vad firar du för någonting? Om det är jul, om det är Nowruz som vi kallar det här nya året som vi har. Eller det är någonting annat. Det viktigaste av allt är att vi är tillsammans, vi har kärlek, vi har värme. Tack så mycket. Which I think I do.
Vi är glada, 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 vi är glada